ska vi ha medaljutdelningen. Och då börjar vi med Leif Ryd. Leif Ryd blev ägare till Ryds glas i Sverige 1978. Ett glasmästeri som pappan hade startat. Men som vi vet så var det en vikande utveckling inom traditionell glasmästeribransch. Och då beslöt man att flytta engagemanget mot bilglas som istället expanderade kraftigt från mitten av 90-talet. Glasmästeri och bilglasomsättningen har växt från 100 miljoner till 1 miljard. Och antalet anställda i Sverige är nu 650 personer. Och nu satsar man på en bilglasexpansion i Norden. Det var en väldig överraskning och naturligtvis en stor ära för mig själv och givetvis också för mina medarbetare, mina närstående som ju har fått leva med en entreprenör som har varit runt överallt och jämt. Så att det känns väldigt roligt och att få lite bevis på en gärning som man ändå har genomfört. Vi tog över en lite tidigare och det på grund av en sjukdom så kom jag lite snabbare in i företaget. Jag avslutade en akademisk examen och rusade hem för att ta hand om den bokliga delen. Jag hade en bror som var praktiker och jobbade med den delen. Och sen drev vi det fram till 1978 och då tog jag över. Och sedan 1978 har jag då varit ensam ägare till verksamheten. Numera med barn som också delägare och verksamma i företaget. Vi har fyra barn i företaget så det är väldigt roligt och känns ju väldigt uppmuntrande att de har velat välja den banan. Så sent som för 2 månader sedan börjar en fjärde trots att han är rejält vuxen, så det har varit väldigt kul. Och en stor applåd för alla barn. Thank you.